Eh, kan urvalen här nedan ge en skev bild av populationen? Motivera ditt svar. I en marknadsundersökning ringer man alla med ett telefonnummer som slutar på 317. Och här är det ju slumpen som avgör vilket telefonnummer vi får när vi skaffar oss en telefon. Vi brukar få välja kanske mellan ett antal nummer men i slutändan så så kommer det att vara slumpen vilken, vem som får eh, vilket nummer. Det är ingenting som säger det att alla högutbildade vill ha en slutsiffra som är 435 eller något sånt här Utan de här siffrorna, man väljer ett nummer som man tycker är lätt att komma ihåg. Så den här undersökningen den är okej okay eftersom det är ingenting som i princip styr vilket nummer man har fått utan man får det nummer man har. Så undersökningen här är okej. Okay. Eh, populationen borde vara slumpmässigt fördelad kring telefonnumren. Det enda, enda som man kan ha som eh, tveksamheter här det är det att alla kanske inte har mobiltelefon eller fast telefon. Eh, och om man vill prata med yngre personer så är frågan hur unga personer har mobiltelefon. Det är i så fall de sakerna man kan ha lite om. Men vill man undersöka den vuxna populationen så skulle man träffa ganska bra tror jag om man gjorde ett sånt här, ett sånt här stickprov, en sån här undersökning. Då.